Skott. Det som gör det speciellt med de här killarna är att när man kommer till träning så kommer de med ett leende på läpparna och man får känslan av att de är mottagliga för att lära sig nya saker eller bli ännu bättre på saker som de redan kan. Och det ger en otroligt mycket tillbaka som tränare. Min tanke med att vara tränare för de här killarna när det gäller utveckling är att framförallt få dem att förstå vikten av att våga. Våga utmana sig själv och vara modig i det man gör. Att man är i en vågarmiljö helt enkelt. För det är där jag tror att man kommer på att man kan lite mer än man trodde man kunde kanske. Att man testar sina gränser. Att det hela tiden är det som är den röda tråden i det man håller på. Att utmana sig själv. Mina ambitioner och visioner för gruppen är ju att under den tiden jag är tränare för att jag ska försöka ge maximalt av mig själv.
på så sätt försöka få ut så mycket som möjligt av killarna. Det vill säga att försöka att varje vecka blir meningsfull. Varje träning blir meningsfull. Att de känner att de blir sedda och att man tror på dem helt enkelt. Så att de kan lära sig så mycket som möjligt och framförallt lära sig våga. För det är en viktig bit i idrott. Att våga och vara modig i det man gör.